Hallå! Nu kommer vi till slut. Ja. Ja. Men det finns väl plats för kajaker där inne väl också, man kan gå hit sen. Det här går bra va? Ska du inte gå in här? Det är svårt att hoppa i bara. Ska jag ta i land honom? Ja. Springer vi inte iväg va? Nej. Så. Vi är norr om Gisslingö. Klubbskaten. Hej Kasper, hej! Här är Anders. Här har vi en liten svängutmaning här. Ja. Jag tänker inte anfalla. Nej.
här är härligt. Så här ska det vara de här Palén-kanalerna. Ja. Det var jättefin paddling här. Ett extra bonus här innan överfarten här. Ja, då paddlar över dit. Det blåser. Kasper duktig. Han tittar på dig. Vi går ut här. Här har vi sett säl förut.
törstig? Ja. Verkar vara lite törstig. Tungan hänger krullad i munnen. Nu går det sådär. Då går den igång och sen säger jag stop recording. GoPro stop recording. Men det här går ju bra, vi kommer framåt, det tar lite tid men... Det går bra! Han är bakom dem. Du är inte långt kvar. Det här är mindre jobbigt, ja, helt klart. Va? Välkommen i land. Ja, tack. Efter? Ja, jag ville följa Anita för att kasta fram i sjön. Ja. Ja, vad duktiga ni var, tjejer. Lite mör är man ju. Ja. Den sista biten var lite... Det var ju Jag tänkt. kände det när jag försökte lyfta kajaken. Men ni missade mitt bad. Jaså, när det gick upp? Djur? Eller? Precis klev ur. Jaha. Ja, det är störst risk. Ja, men då är liksom det grävde ner mig i sanden och så var jag